Ja, det gick ju som det gick igår. Jag var ju så jävla trött så jag valde att avsluta lite tidigare. Så jag valde att stänga av streamen och la mig på sängen och somnade ganska snabbt efter det. Kanske inom 5 minuter ungefär. Men nu har jag sovit ut lite så vi ska göra ett nytt försök med att spela Remains of Edith Finch. Jag var tvungen att kolla vad det hette på datorn här, annars så kommer jag inte ihåg hela titeln tydligen. Men jag är lite piggare och jag tänker så här, vi får börja om från början för jag kommer fan inte ihåg vad som hände. Jag var så jävla trött. Så, har vi ljud också. Hej. Jag var extremt trött igår. Vilket märkte med tanke på att jag fick sluta tidigare. Men också med att jag låg på sängen. Jag somnade för typ så här 5 minuter eller någonting. Jag somnade skitsnabbt. Jag var definitivt trött. Så det var bra. Men så började jag somna det här och satt och sov fram på tangentbordet hela natten. För det hade jag säkert gjort om jag hade fortsatt. God kväll, kompisar. Inga nyheter på eran front eller? Om det har hänt något efter ni fick åka hem. På min front är nyheten att, eller ingen nyhet. Jag däckade verkligen igår och var tvungen att sluta tidigt. För jag orkade inte mer. Jag var så jävla slut. Efter däcka gåta på söndag och sen så spökat 5 dagar i rad. Så jag var precis på gränsen från att jag hade somnat på tangentbordet på riktigt. Istället för bara säga att jag skulle göra det. För det vet jag att jag har sagt några gånger. Bara, jag måste sluta nu annars kommer jag somna på tangentbordet. Nackdelen är också hur jävla trött jag var. Att jag kommer inte ihåg ett dugg av spelet. Jag vet att jag tog 2 trophies. Tror jag. Men det är väl allt. Jag vet. Och att vi var på någon gunga och skulle gunga runt en helt varv. Och sen att vi var massa djur. Sen minns jag inte mycket mer. Det säger en hel del om en trötthet. Så vi kommer faktiskt göra så att vi kommer börja om hela spelet. Ja. För att jag minns verkligen ingenting alltså. Och ett sånt där storybaserat spel så känns det som att det kan vara bra. Ja men det är i alla fall bra. Även om det kanske är jobbigt mående. Oj. Nej men så i alla fall. Vi kommer börja om från 0 idag. Men jag har i alla fall fått en idé. Jag ska göra i alla fall. Så att jag vill ha alla trophies. Så har jag bestämt att göra så att jag ska skriva ner alla trophies på en lapp här. Ja men det är ju bra. Hanterbart. Vad skönt. Men så jag tänker vi tar så här nu då. Vi byter över direkt så. Jag tog ju några ja. Då är den catch 2 rabbits with only 2 swoops. Take both paths to the house. Okej. Finish all stories. Jag tror den där var den som är story-relaterad. Look in all peepholes and telescope. Yes. Jag vet ju inte hur många ål är dock, men... Och long enough to hear. Ja, hon ska hinna säga någonting. Let the drunken sailor finish his song. Clear all walls of the food table. Food table, pool table. Knock all Gregor's letters into bathroom. Bathroom? Jag kommer inte kunna prata alls här ju. See Joan's name in the credits. Play Calvin's story again.
Så. Så. Då vet vi vad vi ska leta efter. Då hoppar vi in i vårt Remains of Edith Finch igen då. Så ser vi om jag... Ja, men vad bra. Då är vi på båten igen här. Jag tog new game nämligen. A lot of this isn't going to make sense to you. And I'm sorry about that. I'm just going to start at the beginning with the house. Det ska bara... Och jag hade sänkt den. Vad fan, det kändes inte. Ah, ja. I lived here until I was 11, but I wasn't allowed inside half the rooms. Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. I hadn't been back since my brother Lewis's funeral. In her will, my mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Maybe she thought I'd know. Or she thought that the mystery would be enough to bring me back. Nu tar vi den högra vägen, för det gjorde vi inte förra gången. Och då gick jag ju ner genom skogen först. Jag behöver inte gå genom skogen den här gången eftersom att jag har ju... Har ju protein för den här, där jag gått båda vägarna. Oh dear. The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. But now I had questions about my family that only the house knew the answers to. The house was exactly like I remembered it, the way I'd been dreaming about it. Det är jävla sjukhusen om man tittar på det. Alltså, kolla tornet. As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were. I was afraid of the house. I hoped the key might unlock the front door. It didn't. Det vet jag ju redan. Det inte gör det. Nu låser jag upp fönstersidan. Är det fönstret? Nej, det låser inte alls ut dörren. What Remains of Edith Finch heter den. Eller det. Det är något så här väldigt storydrivet spel. Vad har vi här? The house felt like it had always been here. Even the swing set was older than my mother. Som är det stod att den är i alla fall i horrorkategorin. Sen vet jag inte hur, folk har inte sagt att det är ett jätteläskigt spel. For the first time in years. Och det har fått väldigt bra recensioner tydligen. Ja, varför inte? But instead of a family, there were just memories of one. Like how only one restaurant would deliver to our house, so we had Chinese a lot.
skrev ner det. Or how after Lewis started working at the cannery, we all got sick of eating salmon. Except our cat, Molly. The table was still a wreck from the night we left. It was like a bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture. My mom was the only one of us who could imagine Great-Grandma Edie living in a nursing home. Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it, like a smile with too many teeth. Even the fireplace had a story. Edie told me the bricks came from the original house, after it sank. Made of meat, tales of taste and tummies. Cosmic cuisine. Ändå kul att de har skrivit en titel på varenda bok. Great-Grandpa Sven built a music box for Barbara, along with the rest of the house. Mom always told me to stay out of the basement, so I wasn't too surprised when the key didn't fit. Okej, men då ska vi titta i alla såna här hål igen då. Finns det något sätt jag kan komma ihåg dem? Att jag har kollat i dem. Okej. Det får vara bokdörren. Det får vara bokdörren. Edie told me once that every Finch who ever lived is buried somewhere in the library. Då går vi upp. After Milton disappeared, Mom sealed up all the bedrooms. Then Edie retaliated and drilled peepholes. Här står det ju någonting. Calvin Sam. Hej, Calvin står där. Calvin. My grandpa Sam spent 7 years sharing a room with his dead brother, Calvin. Gregory. As a kid, I just assumed every house had peepholes and sealed rooms you weren't allowed inside of. Molly. Molly always seemed like a girl I could imagine being friends with, if she hadn't died in 1947. Vi väntar med den dörren som är öppen. Edie's father Odin built the original house. Whenever people ask me about my family, the first thing they always want to know about is Barbara. Vad står på namn här? Barbara. Barbara was a child star for 2 years, until America grew out of it. Jag har tittat i 5 nyckelhål. Det är nyckelhål är inte. Det är hippos. Mom must have locked the 3rd floor stairs on the night we left. Ja, kommer inte upp där just nu. Yes. Vänta, tittar jag in i den här? Jag tror jag kan ha missat den. Jag tittade den, eller hur? Så det här, Gregory. Ja, Gregory har jag tittat i. Vad stod det här? Sven och Edie, den har jag inte varit i. The last time I was in Edith Senior's room, I was 10 and she was painting my portrait. Ja, och här fanns det inget sånt I spent a lot of time playing in Great Uncle Walter's room. I think my mom sometimes regretted not sealing it up.
always told me there were secret passages, but I never believed him. Ja just det, det var så här jag kom in ja. Turns out, my mom was really good at keeping secrets. Now it was time to find out what my mom had been afraid of. From the paintings on the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. Reading this, maybe it sounds like I had a plan. But I had no idea what was behind that door. Just like I had no idea where all this was gonna lead. I grew up looking at Molly's room through the peephole. Är det här Mollys rum på insidan också? Molly's gerbil had a tiny bedroom with its own even tinier gerbil cage. Being inside for the first time, I felt like I'd stepped behind a painting. Läckis. December 1947, det är ett tag sedan. December 13th, 1947. Dear Diary, I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's gonna happen. It started when Mom sent me to bed without dinner. I woke up and I was starving, so I looked around for something to eat. The gerbil food was dry, but I didn't mind it. My Halloween candy was all gone. Mom, can I come out now? Sweetheart, it's late. Go to sleep. I thought about eating Christopher, but I held back. I kept eating and eating. Ja just det, här var när hon åt tandkräm. Det här minns jag lite vagt att hon gjorde. I ate a lot of things that night. Then I heard chirping outside my window. It was a barn swallow going back to her nest. I reached out for her. And suddenly, I was a cat. Ja just det. Hur hoppade jag nu igen då? Jag har glömt bort. Så var det. I tried to be quiet, but the bird was really scared. Mom and Dad didn't even look at me.
Just det, jag kommer ihåg, här klagade jag på bara fan vad dumt att den här katten har en bjällra på sig. Då hör ju fågeln när katten kommer. I jumped and I almost got her. I could tell she was getting really tired. Now I was up in the big tree. I promised Dad I wouldn't climb it anymore. All I cared about was eating that mama bird. I gobbled her up. And suddenly, I was an owl. First, all I heard was the wind. Then I heard little teeth nibbling in the grass. Rabbits. Ja, det var det här. Det var det här jag klarade på bara 2 swoops. A mama rabbit. She was almost too big to carry. I started choking, but I couldn't stop eating. And suddenly, I was a shark. I rolled off a cliff and into the ocean. Now, I was hungrier than ever. I wanted fat, juicy seals. I tore off her flipper and it tasted really good. Man kan hennes dröm mixas, för det ser lite ut som att det är snarare ett träd det här än att det liksom är under vattnet. Så. Att det är gräs på botten. Fan, hur nära måste jag vara? But I was so hungry, I jumped out of the water. When I opened my eyes, everything had changed. Now I was a monster and I smelled people everywhere. Just det, det var den här. Där man kryper fram och sen måste man hoppa fram. I was big, but I moved real quiet. Jaha. Jag trodde det var en orm, men jag trodde det där ska föreställa tungan. Att det är tungan som kryper framåt. I wanted to stop, but also I didn't.
Vänta, just fan. Let drunken sailor finish song. Jag måste vänta på att den sjunger klart. Det missade jag igår. Jag tror att jag skrev ner. Jag tror på att han är drunken sailor med tanke på sångvalet. Jag frågar hur jävla lång den här låten är. Vänta på tålamodet. Yes, nu kan vi äta. Så. Sträck vi ett streck över den då. Klara. Så att vi inte kan klättra över väggar kanske med den här tungan. Ja. Och inte riktigt det han sjöng. Fan, det är ett teleskop. Undrar om look through old peepholes and telescopes. Undrar om den inkluderad. Det är ju ett teleskop där. Fan. Ja. Frågan. Men jag kommer inte upp till den. Och gissar på att det inte är det. Vi säger att det där inte är den. Och i sådana fall får jag bara komma tillbaka sen om jag kollar upp och märker att oj då, det var den. After the last passenger, I was still hungry. And across the water, I smelled something new. Something I had to have, so I swam towards it. Lille katt, lille söta katta. Tänker jag hur det blir om man sjunger ut det där. Så låter det i mitt huvud. Det här är en sån här mardröm folk har av att det kan komma upp en orm ur toaletten. Man sitter och... Grejen är att den är inte helt falsk. Ja, precis. Ja, nej, alltså fan vad jag saknar det. Jag hatar att den här datorn inte klarar av att hålla igång röstbyte-grejen. All my stomach started growling. And suddenly I was me again. Nej, i alla fall, jag skulle säga bara det att det finns några tillfällen där det faktiskt är det att vilda djur har lyckats pipa upp genom tvåsystemet och bita folk i baken. Det är inte jättevanligt, men det har hänt. Jag ska googla bara hur ofta det har hänt, för nu har jag bara börjat tänka på det. I'm not sure if I believed all of that, but I'm sure Edie would have. Fan. Vänta, jag ska se om det stämmer att det här är... Hur gammal är den här artikeln?
Alltså det... Om jag förstått det rätt. Så hände det, ja, i augusti i år. Var det en man i Thailand som satt på toaletten och kände plötsligt en stark smärta i ena testikeln. Visade sig att en 12 fot, vad blir det? 6 fot ungefär 1,80. I sådana fall så blir ju den då 3,60. En 3 meter och 60 centimeter lång pytonorm hade klättrat upp genom toaletten. Ja just då ritar ju hon dit bild på dem som man har sökt. Just det. I got the sense Edie had spent a lot of time here. Kan man gå ut genom någon av dörrarna? Nej. Hur kom jag härifrån förra gången? Det minns jag inte. Ja, var det så här jag kom härifrån? Ja, det var det nog, ja. This will be obvious later, but my mom never told me any of these stories. Edie would have, but Mom didn't like bringing up the past. Though, when we adopted a stray kitten, she was the one who named it Molly. I spent a lot of time in Great-Grandma Edie's room. Even in her 90s, sometimes Edie seemed a lot younger than my mother. Ja just det, här var den här rosa toaletten. The only trace Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. It was a pretty big trace. Ja. There's a secret in this bathroom. It's in the last place you would look. It isn't in the cupboard. It's hidden in this book. Nej, fan. Jag kan inte vara klar i rummet där fram på. Sven gave Sam an old camera he'd refurbished. He never put it down. Jag klättrar tillbaka. Nej, vad fan. Jag kan missa massor nu på grund av det här. Ah, ja. Lösa det sen. Här. Calvin, just det. Jag tror det var Calvin var den där med gungan som jag åkte runt en massa varv på. Jag minns inte, men det känns som att det kan ha varit. Okej, varför har den en trappa bredvid sängen som leder upp till liksom ingenting skumt? I knew Grandpa Sam had a twin. And that he never talked about him. I guess my grandpa didn't like history any more than my mom did. How I Want to Remember My Brother by Sam Finch. The thing I remember is that when he made up his mind, that was it. My brother said he'd die before he ate another mushroom, and he did. At Barbara's funeral, we swore we'd never be afraid again, and he wasn't. I think Calvin always wanted to fly. But that day, he finally made up his mind to do it. I told him going around was impossible.
if I hadn't said that? Det här förklarar varför jag inte alls fattade vad jag skulle göra igår. Maybe if the Jag wind var så hadn't picked trött up. att jag inte fattade exakt vad uppgiften var. För det var ju tydligt när du liksom, But I doubt it. när jag började prata så här, så jag sa att det var omöjligt att åka runt. That's what I want to remember about my brother. That's the day he made up his mind to fly. And he did. Calvin's story felt strangely familiar. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing. Det är den här funeral, jag måste spela Edie om roped off sen. Calvin's half of the room. Alltså fan vad mycket hemliga gångar det här huset har. Jag är sjuk ju. The passages were a pretty tight fit. They'd obviously been built for smaller hands and bellies. Okej. Kan jag gå här eller gå här? Nu har jag hittat en väg ut igen, vad bra. Men då ska vi få lite uppdrag tillbaka här då. Nej, det är inte här hans rum. Vart var det rummet som var öppet nu? Här va? Ja. Jag tänker, jag kan inte använda den igen, vad fan, vilket värdelöst. Jag gick för snabbt genom ett rum. Ja. Fast inte det gjorde att jag missade någonting. Nu är ni Barbaras rum. Growing up, I always thought of Barbara as a child star. Oj, nej, jag ska inte i den nu. I never thought about how hard it must have been for her afterwards. Barb Street. Of all the stories people wrote about Barbara's death, I'm surprised Edie saved this one. Old Jack here with another ghastly tale inspired by America's most unfortunate family. I'm calling it The Surprise Ending of Barbara Finch. As a child star, Barbara was famous for her scream. Now at 16, she was all washed up. A has-been. But in a lucky break, she'd been asked to perform her signature scream at a local convention for monster movie fans. It was just the boost her career needed. Unfortunately, her scream hadn't aged well. Getting better,
I think you just need the right motivation. Her biggest fan and current boyfriend, Rick, was about to demonstrate when... Now that was a great scream. It was Barbara's father, Sven. He'd slipped into a table saw and had to be rushed to the emergency room. So Barbara got stuck babysitting her youngest brother, Walter. Her convention comeback was cancelled. Okay, I'm hearing frustration, but I'm not hearing terror. What if I tried... A gang of hoodlums in Halloween masks have been terrorizing Orcas Island tonight. Police are urging residents to... That came from the basement. You're right! Also, I loved your delivery on that. Why is your basement door locked? Because my dad likes making puzzles and secret passages. There's a key hidden in the music box. The secret is to keep winding and winding until finally the key pops out. Thanks, babe. I'll be back in a sec. Men då så, då tar vi nyckeln. 20 minutes later, Rick hadn't returned. So Barbara went to look for him, right on cue. She reached for the music box. And as she wound the key, she listened for Rick, but the house was silent. Det är för fan musiken från Halloween. She found Rick's crutch and imagined the worst. Ah! Clear the pool table. Yes! The gang's leader is the infamous Hookman killer, Dr. Carl Hamill, who impaled and then ate his family 10 years ago tonight. The old fridge rattled and grew still. Oh dear. Rick? Barb, relax. I was just trying to scare you to help you find your scream. Well, I'm not scared, Rick. I'm furious. Then act furious. All I'm getting from you now is that you're hurt and confused and... She threw him out, but she kept a little something to remember him by. Barb, have you seen my other crutch? And she was still holding it when she fell asleep watching the late picture show. Hours later... Barbara! Walter, what's going on up there? Ah! Okay, I'm coming up, but if this is a trick, you're dead, Walter. Han kommer igen. Ska jag knäppa upp här eller? Nej. Nej, det där är bara ett bokhyllan. Orcas Island police describe the man as 6 feet tall, with a steel hook for a hand. Residents are urged to lock all doors and windows and notify the police of any suspicious activity. Barb
Barbara turned, saw the hookman, and was speechless. He was quite smashing. And he was. He couldn't get enough of Barbara. Okay, Barbara, there's gotta be another way out of here. That night, she played her part beautifully. Molly's door hadn't been opened in years. The hinges groan. He wasn't moving, but she sensed the story might not be over yet. Fan vad långsam hon är här, snälla. Ja, han är borta. The hookman had vanished. She listened for his breathing, but all she heard was... At the door, she heard whispering. It was coming from inside the house. Oh dear. The monsters had come to surprise her. For Barbara, it was a dream come true. Then she saw what kind of monsters they were, and she realized what was about to happen. She was going to be famous. And with her final breath, Barbara Finch gave the performance of her life. I wasn't there myself, but I hear Barbara was magnificent. Poor girl. She had a taste for stardom. But unfortunately, so did her fans. Of course, the police blamed it all on poor Rick, who disappeared the same night. And little Walter? Hiding under his bed the whole time. He took it all pretty hard, but that's another story. As for Barbara, Woo! inside the Nice. music box was all they ever found of her. Her ear. Now that's what I call a real eerie tale. Edie told me all Barbara wanted was to be remembered, as absurd as that comic was. Maybe what Edie saw was a happy ending. Jävlar, hon var 16. Vänta lite. Molly blev 10, Barbara 16, Calvin 11, Sam 33. Edie verkar vara den som levt längst. Ja, Walter levde rätt länge också i alla fall. Jävla Gregory 1976-77, det var ju inte bra. 69-88, alltså fan vad kortlivade alla är. Jävlar. Fan, de har verkligen otur den här familjen. Fy fan. Men då så, då vet jag vart vi ska i alla fall. Och varför vi kan krypa ner här igen. Vi ska ta oss ner i källaren med hjälp av vad heter den? I guess now I know why Mom didn't like me playing with the music box. Ja, precis. Ska ner i källaren med hjälp av musikvård. Oj, jag börjar bli mörkt ute. Nej, var det inte. Vad fan, det här är ljust. Jag ser så mörkt på baksidan.
Jaha, det är vattnet som ser ut så. Ja, ja. Så är det skugga från huset. Men också, nu vet vi vart nyckeln är. Här har vi biljardbordet. Sven. Mom said the basement was off limits, unless I wanted another tetanus shot. Ja, det är ju en del rostiga saker här, ja. I saw Edie sneak down to the basement once, carrying packages. Det var kylen när she was hiding han gömde sig i sagan. It turned out she was hiding a lot more than that. Se om det är någonting hit. Nej. Det här ser bara ut som helt stopp så här. Ja. Ja, men då går vi in genom dörren i kylskåpet då. En mening man inte så ofta säger. I remember asking Mom once about where Walter had gone. She said after Barbara died, he got as far away as he could. Jävlar, vad... If there's a pattern in all these stories, I think it's that none of us has gotten very far. Nej, inte tanke på någon som dog. Walter blev i alla fall, vad blev han? 53. Goodbye, everyone. I can't believe I've been down here for 30 years. Och jävlar. On that first day, after the shaking started, I didn't think I'd survive a week. But after a few days, I settled into a routine. That's what kept me sane. Having a schedule, living for today. I always expected to be dead. Det är därför man inte gör, för då kan man skära sig på metallganten. But if you wait long enough, you get used to anything. Even a monster. Men alltså vad fan stannar han här nere för? Starts to feel normal. Almost friendly. And then one day, everything just stopped. Oj. Whatever that thing was, it was gone. Maybe it got tired of waiting. Nu är det håret han dör. Maybe I just got tired of being afraid. It's been a week now, the longest in 30 years. I'm done waiting. I have to leave while I still can. Jaha, tar vi den här vägen? Alltså fan, ännu djupare ner.
Det är ett väldigt speciellt hus alltså. I know it's out there somewhere. Jag är säker du inte varit utanför dörren på 30 år. And Molly. And Calvin. Det är därför han gömde sig här nere. Maybe För han... this is all a mistake. Eftersom alla i hans släkt dött ungt. But I need to stop living the same day. Even if it kills me. Han har varit rädd för vad som finns. Åh nej! Fuck! Han slog sig ut i en tågtunnel. Är det därför kommer han bli påkörd av tåget? I want you to know I'm ready for it. I'm going to appreciate all of it, especially the food. I don't mind if I only have a year left. Or a month. Or a single week. I'd be happy with one new day. I can already imagine the sun on my face. Ja. Det var så han dog, ja. Då ska vi vara försiktiga för jag gissar på att vi ska åt det hållet nu tyvärr. Walter died when I was 6. I can't believe my mom never told me he was down here. I'm sure my mom was trying to protect me. Ännu mer böcker. Maybe she was afraid I'd end up like Walter. But if she never told me about an uncle under the house, I can only imagine what else she was hiding. Det var där han slog sig ut i tågtunneln. Jaha. Va? Nej, ska jag ut här? Trying to bury something that's still alive. Now that there's only one of us left, or maybe two, I thought it was time I heard the stories for myself and found out what happened to everyone else. But now I'm worried the stories themselves might be the problem. Maybe we believed so much in a family curse, we made it real. Okej, jag tror inte det kommer komma ett tåg. Det är lugnt. Det är lugnt. I don't know if I should even be writing this. Man ska bara få bort en jävla chips. Chips, vad det är. Popcorn. Lita. Det är min förbannelse att ha stora hål i tänderna som det fastnar saker hela tiden. Maybe it'd be better if all this just died with me. But I thought you should know about your family. And the history you're a part of. Vi har väl ska dit också. Det är min gissning. Though to be honest, I feel as lost as you probably do right now.
I think the people in these stories believed them, for what that's worth. Ja. Var ska vi nu då? Min plan var ju bara att följa lamporna, men... Nej, men där var en trappa. Look at the house. That history of imagination and stubbornness and madness. Any of it seems possible. Ja, det var här det hängde en gunga, va? Ja, där. Ja, det är klart den är flera varv runt. För det var ju den som Calvin gungar runt. Man kan tippa tillbaka. Ja du. I think we've been surrounded by death for so long, we've just gotten used to it. What kind of family finishes building a cemetery before starting the house? Herregud, ja. It's embarrassing for me to admit this, but the pet cemetery made me more uncomfortable than the human one. 3 of the gerbils are mine, and 2 had been my fault. Okej, så här är deras djurkyrkogård. Sven built the house, but it was Edie who designed the cemetery. Ja, här har vi då Molly, knappt 10 år. Calvin, 11 år. Sven. Vad blir det? 44 minus 15 blir... Vad ska du 10 bort då? 39 om jag tänker rätt. Nej. 49 menar jag. Tror jag. Ja, 49. Hon vart i alla fall... Edie vart i alla fall 103. Hon är väl den enda som inte har råkat så illa ut. Walter, ja, dog av tågolyckan där jag är 53 år gammal. Barbara, 6 år. Nej, inte 6 år, 16 år. I'm sure Odin's monument had been Edie's idea. My mom was always trying to move on, but for Edie, the past never went away. She could see it poking out of the water at low tide. Undrar om det här är ett av teleskopen. Kan man... Det var svårt att se någon. Edie said she dreamed about the old house every night. Hur gamla huset rasar ut i vattnet. Men det där måste ju vara ett teleskop.
Så vi skriver kyrkogård på den. Då vet vi vilka. Så vet vi vilka jag har varit vid. Edie's side was always easier for me to understand. But the older I get, the more I can see where my mom was coming from. Her dad had been pretty strict, but it wasn't enough to save her brothers. She was just trying to do better. Gregory 1 år. Sam 33 år. Gus 13. Alltså det är verkligen fan vad obehagligt. She lost 2 of her brothers, just like I did. I get why she tried so hard to protect us. Ja, just det här är då. We never found Milton's body, so my mom insisted we were putting up a monument, not a tombstone. Ja. Milton som försvann. Sanjay Kumar. Sam där. Nej. 1966. Ser vi någon det står 1966 på? Sanjay. Ja, det är ett löv där. Så antar jag att det är en partner till någon här. Lewis. Så på Lewis. Hur gammal blir Lewis? Lewis 12, Milton 11. Fan, Edith är ju en sladdis. Lewis 1988, Milton 92 och sen så tar det 7 år till innan Edith. There's so many things I wish I could ask my mom now. Part of me thinks this is what she wanted all along. For me to come back someday and find everything out for myself. But looking back on it now, if she told me there was going to be so much climbing, I never would have come when I was 22 weeks pregnant. Vad fan, är hon gravid också? Så hon är 22 veckor gravid och utsätter sig för livsfara som bonus. Eller bonus. På köpet. Som att klättra runt i truckel. Men... ska jag upp här? Ja, där är en stege. I never met Grandpa Sam, but I think he and my mom had a lot in common. They were both pretty intense. Åh jävlar, ja. Det var en... Instead of hiding from death, jätteduga. Sam seemed to go out of his way to meet it. Ja. Krigsveteran om jag förstår det rätt. Och jägare. Ja, uppstoppade djur. Mysigt. Ja, vi tar... Sam spent his life shooting photos, but Mom said he got nervous being in front of the camera. I guess we're all afraid of something. Jag gissar på att det där är Sam med mustaschen. Det är lite intressant. Det är ju, alltså det är ju ett riktigt foto ser det ut som inte liksom är dataanimerat foto på samma sätt. Att det liksom är riktiga bilder de har tagit. För det här.
Dawn, I promise, you'll never forget this weekend. Yes, sir. These memories are gonna last a lifetime. Mm-hmm. Am I gonna have to shoot anything? It's a hunting trip, Dawn. Shooting is strongly encouraged. Perfect. It's gonna rain the whole weekend, isn't it? I will never forget this weekend, Dad. That's the spirit. Okay, got it. I'm gonna take some pictures, okay? Just be careful. The camera's older than you are. Jag tycker det är en bra bild också. You're right, Dad. It's starting to clear up. Still freezing, though. Den är verkligen gjord för långdistansfoto. Alltså jag hör ju någon fågel. Skulle bara skjuta. Där! Där du! Där har vi den. Har något mer intressant här? En gammal campingplats. Här är också fåglar. I vattnet som har börjat kosta. Alltså det känns som att jag ska fota någonting speciellt, vilket är anledningen till att jag fortfarande som. Definitely should not have drunk all that coffee. Hold still while I take a picture of you. Hey! That's a keeper. En bild på någon att pissa. I'm just saying, I'm not always gonna be here, Don. You'll need to remember this stuff if you want to survive. I'll be fine, Dad. You know who else thought he was gonna be fine? Some guy who died. Don, I'm being serious. I know, Dad. You're always serious. Doesn't being out here make you want to chill out? Well, to tell you the truth, I haven't been out here in 20 years. Last time I was with my brother Calvin. Man, that was a great trip. Your grandpa Sven taught us how to fish. Dad! Good eyes, Don. Before you take the shot, let me get a picture of you. Vart är hon någonstans? Va? Där. Dad, I... Let me get behind you. Do I have to do this? Don, you don't have to do anything. But if you want to survive, you'll need to be strong. Oj. Great shot, Don! Åh jävlar vilken bild! Nej, så ska han ta en bild på det också. Någon sitter och gråter. Fan vi... I'm proud of you, Don. Always remember that, okay? Jaha, nu är det jag som styr. Sorry, Don. Just gotta reset the timer. Dad, it's twitching. I think That's it's totally normal, Don. Just focus on the camera. Try not to think about... Dad! Ohoho! Nej! Vänta, är det så han dör?
Hur gammal blev Of all han? these stories, that's the one I wish most that my mom had told me. 33. Ja, fan, det var då han dog. Fy fan vad hemskt. Så han var 33 år gammal och han dog troligtvis där på den bilden vi just tog. Fy fan vad obehagligt. Här var en dörr. Ja, inte obehagligt men sorgligt snarare. Det är inte riktigt så här jump scare det här, utan det är mer liksom... After Sam died, my mom and Edie got really close. They'd both lost a Mer lot. psykologiskt. Jobbigt. Punkt. Undrar vad det står egentligen. Finch control står ju där, men vad står det bakom? Någonting control. Fan, jag vill se vad det står. Nej, jag vet inte. Ja, skitsamma. Vart kommer nu? Gregory. Nej, vänta, Gregory var inte han som var 1 år som dog. Ja, jag tror det. Fy fan. Dear Kay, do you remember the way Gregory used to laugh when he thought he was alone? Like something funny was happening, but only he could see it. I think he saw things the rest of us don't. Time to... Hold on, sweetie. Hello? Sam, I told you I don't want to talk right now. Kom igen, en kvar! I wonder what he saw. Där satt den! Woo! What his world was like. Hej Arne Barne. Hej jo. He reminded me so much of Calvin. Lost in his imagination. Är det alltså nu? Jag tror det här är då alltså då Gregory dör. Någonting skit ska jag göra alltså med den här grodan. Det är kul. Switch, eller vad? Nej, det är PS4 är det. Och det är ett spel som heter Remains of Edith Finch. Det står visserligen att vi gör det också. Och jävlar va? Högt den där kom du. Okej. Den här funkar som en trampolin. I know how silly it sounds. That I worried about a baby being too happy. But I could feel him slipping away. Någonting kommer hända. I know you did everything you could. Maybe if I hadn't called that night. Damn it. I don't want Gregory to hear this. I wish you could have told us. Nej! Nej! Nej!
Han drunknar i badkaret. Hey, there's so much I don't understand. About Gregory. About everything. But I know what happened wasn't your fault. I'm sure he's happy. And he'd want you to be happy too. Good luck, Kay. Love, Sam. Och därifrån var han blev. Oj. En sån här brandstång typ. Fan vad jag vill upp dit nu. Jag åker ner. Jag kommer upp dit på något sätt. Ja, fan vad kul. Vi får ta det försiktigt för tydligen så är... För tydligen så är ju Edith också gravid. 22 veckor. I can't imagine what it was like for her to lose 2 sons after she'd already lost 2 brothers. Oh. She spent a summer building houses in Calcutta, where she met my dad, Sanjay. Okej, så det är hennes pappa. –1987. Okej, vi ska inte göra något. Jo, vänta, här. My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. Louis was born a year later. Ja, det är bara... Fast jag har gjort det ifall jag inte får en chans till. Så. Jag gissar på att ja, det där är låst. Där kommer jag inte igenom. Vänta, oj. I can't imagine my mom ever writing poetry, and yet... A poem for Gus, who always said the wedding was a bad idea. Our father never hit us kids, at least not very hard, before the day my brother said with teenage disregard that he'd be dead before he'd see a wedding in our yard. Oj, det här... Snöret går igenom totempålen. My father made him come, of course, but Gus stood far apart, just flew his kite and bottled up the storm inside his heart. I tried to talk him out of it, but though he'd never met her, we don't need a stepmom were the words that I now pronounce you husband and wife. You may kiss the bride. Den glider verkligen genom parten. Oj. Här var en del till. When the time for photos came, Dad ordered him to come here. But Gus declined and as a sign held up his middle finger. The wind
wind picked up, and panicked geese appeared and quickly went. But all the humans did that day was go inside the tent. Åh nej, det är en tornado på vägen. Rain came Storm. down in buckets then, but no one seemed afraid that nature might destroy the tent our dad had crudely made. Vi måste plocka upp lite mer grejer. The thunder sounded much too close and full of angry power. But all my father said to this was, make the music louder. Och det var nu som Gus I wish dör, that I eller? could truly say I thought about you on that day. Out there on the beach alone, just you, the wind, the sea and foam. But I didn't. Until we found you. Och det var då Gus dog. She never talked about him, but Mom told me once if I was a boy, they were going to name me Gus. En tom säng. Ja, det är dagen. Klart. Enda som överlevde till vuxen. Vänta, när dog hennes mamma? Vad står dagen? 2016, 68. Det betyder då alltså att hon var 48. Då har vi varit här uppe och vi har åkt ner med den där så. Oj, vänta, det här. Oj, här hör vi på missa grejer. Religion was another thing my mom never talked about, but I think it helped her a lot after her dad died. Den ser gick en trappa ner också. Nej, den fanns inte kvar. When my dad died, I don't think Mom knew where else to go. I'm sure Edie was happy to have her back. And to see kids in the house again. Så här alltså var hon planterad när hon var liten. Det var Miltons del och Louis del. Här har vi mamma Dons del. The house had to get a little bigger, but Edie was used to that. Så de byggde till det här konstiga tornet för deras Things skull. were good. Almost normal. Hade de egen skola här då alltså? But it didn't last. Nej. Laptop. Our family history, fact or fiction. Kan vi öppna den här då? Nej, höll inte. Multiplikationstabellen. Vi ser om vi på något sätt kan... Oj! Hennes mamma skrev en lärobok. Fan, det visste jag. Orcas Island Lutheran. Ja, det är klart att de andra inte hade så mycket papper som att de försvann eller dog innan. Så det är bara Edith som blev
gammal året var nu. The beginning of the end was Milton's 10th birthday, when Edie gave him a castle. After Milton disappeared, the only thing he left behind was a room full of paintings. Det där går vi in sen. Jag ska bara titta runt så jag inte missar någonting. Funkar. Yes. Det får vi se. För jag måste hitta några people till antagligen som Tropher inte har ploppat upp. Men sen är det bara den credits-grejen, ja. Där är också ett rum som de... Vad är det här? En modell av något slott. Milton Finch in The Magic Paintbrush. Den flipp upp. Okej, men hur? Så. Slut. I was 4 when Milton disappeared. Louis, Dawn, Odin och Edie som är kvar. Jag frågar mig vart fan jag ska vara nu. Men fan alltså... Det var en 11-åring ritaren där. Det var fan inte dåligt. Then she sealed the doors. Whatever Milton had found in the house, Mom didn't want it getting out. Mom definitely blamed Edie, but I think Louis blamed himself. Här fortsätter ännu galnare tonet, ja. After he graduated, he just spent more and more time in his room. Until Mom got him a job at the cannery. Och vem ser här? Louis. Everyone always told me to stay out of Louis's room. Except Louis. Ja! Look in all peepholes. Perfekt! Du är klart. Det fanns det 10 stycken tydligen. Louis's room smelled very, very familiar. That part of him lived on. En gamingdator. Dear Mrs. Finch, as Lewis's psychiatrist, I can understand your desire for an explanation.
As I see it, the trouble began in January, shortly after we convinced your son to seek treatment for substance abuse. Newly sober, I believe Lewis first noticed the monotony of his daily life. He kept working at the cannery, but he withdrew part of himself. In our sessions, I saw the same behavior. His mind began to wander. I asked him to describe it. He said he started small, imagining a labyrinth. He'd feel his way about. Häftigt. Med vänstra spaken just nu så rör jag den här figuren här. Och med högra så fortsätter jag med det här fiskarjobbet. And things that have not names. He knew it was all in his head. But he took it very seriously. I had hoped he'd find himself. But he found something more. I worried about him then, daydreaming at the cannery. I spoke with his boss, but he said Lewis had become a model employee. Methodical, tireless, focused. Att han mår skit, det är inte viktigt alls. So I let him go on. I even encouraged him. It seemed very promising at first. He told me he'd made a new friend. On the edge of a city he named Lewis-topia. He built the city up slowly, brick by brick. Then he made musicians. And songs for them to play. He talked about starting a band. Jag orkar inte göra fisken längre, jag skiter i den. Every day his imagination grew stronger. He no longer spoke at the cannery. But his chopping was as reliable as ever. Then one day it struck him that all the cheering crowds, even the stones under his feet, were all in his imagination, so he could do whatever he wished. He held an election for mayor, and he won. They begged him to stay, Super Mario. but his mind was already wandering. It became a game for him. Jag vet inte, jag har inte spelat hela spelet än, så jag har ingen åsikt om det än. Conquer a city, then immediately push on. Det är min första playthrough. Det beror ju på hur det slutar och sånt, så kommer det påverka om man känner att det liksom att det behövdes en uppföljare. Minneapolis, until one day he forgot to go home from the cannery.
Even as his mother pleaded with him, part of Lewis kept sailing on. Ja, den har några på nacken. Det har det ju. Jag vet inte när det kom ut faktiskt exakt. Men jag har inte spelat den förrän nu. Jo, men det är ett intressant spel. He heard rumors of a beautiful prince. Det är väldigt sorgligt där ju. The prince was on his own quest for radiant rainbows. He followed the sound of his silver harp. Ja, verkligen. Han är liksom verkligen en familj där alla dör. His chase led him to a golden palace east of the sun and west of the moon. Och tyvärr i många fall i ung ålder. Even then, his logic remained sound. He knew the world was all in his imagination. Ja, precis. But he was so proud of having created it. In his own eyes, he'd become something greater than a king. For someone who'd never known success in the real world, I think it was overwhelming. Awesome. And then it struck him that the real Lewis was not the one chopping salmon, but the one climbing the steps of a golden palace. Han liksom disassocierade sig från My sig själv. imagination is as real as my body, he told me. It was hard to argue with him. He began to forget the world we know. I think it pained him to remember Lewis, the cannery worker. Ja, det var ganska tidigt. He began to despise the man with a royal contempt. Jag tror den var typ den andra eller något sånt. Sorry. Nu är bara frågan, okej, på något sätt kommer ju Lewis dö nu. Frågan är bara hur jag gör det. Det är väl det som är det jobbiga, jag måste säga. Eller vänta, nej, vi ska upp på rullbandet, ja. Det är klart. Even after he said he was being crowned king over all the lands of wonder. The palace would be packed with his companions. Man känner ju att går man framåt borde det väl gå lite snabbare, det är ett rullband. Including the wise Calico who'd insisted on advising him.
His prince waited, holding his crown. There was only one thing left to do. Bend down his head. Ja. Misstänkte det. Det var något sånt som skulle hända med Lewis mot slutet. Att det var att på något sätt skulle han hugga av sitt huvud säkert. Yep. The rest I think you know. Mrs. Finch, your son, was a kind man who will be missed by all of us who knew him. Men han arbetade bra. Ja, men han mådde skit. My brother was really cool. I wish you could have met him. Han blev liksom 2 år gammal. Då är det Dawn, Odin och Edith kvar. Lewis and I spent a lot of time playing games together, but he was surprisingly bad at them. He died a lot. Wonderland Turbo. Ja. On the way back from Lewis's funeral, my mom told me to start packing. She waited until the day before we left to tell Edie. I'm not sure if she wanted to make it easier or harder. I wish we'd stayed. Oh, I have a lot of missing posters. But I understand why we left. Jag hade en kyl här uppe. My mom ended up leaving everything behind. What happened that night had been coming for a long time. Maybe it should have come sooner. But it had to end one way or another. All that's left now is to tell you about that last night. Jag gissar på att det här då är Edith, den Edith vi är, och inte Edith den äldre. Ja, precis. That whole last day, Edie just watched us pack and didn't say a word. Until supper, when she raised her glass and said, "To our final night together, and all our final nights apart." Grandma, you know what I said about alcohol. Some of your medications are very Edith, specific. I left a present for you in the hallway. Why don't you go open it? The grown-ups have to argue now. I'm sorry, you're right. We're all leaving tomorrow. Let's just enjoy our last... I'm not leaving. Edith, you're excused. the power had been shut off that morning, but Edie always had plenty of candles. When my mom sealed the library, I don't think she knew about the other entrance, or that Edie had a key to it. Ja, problemet där då. Labyrinter. Gud. That thing you're afraid of isn't going to end when you leave the house. Edith has a right to know these stories. My children are dead because of your stories. I think it's best if Edith and I leave tonight. We'll have the nursing home send a van for you in the morning. Okay?
Dear Edith, there's so many stories I wish I could tell you, but there's only time for one. This is about what happened on the night you were born. Oj, då 1999. That night, the tide went way, way out. Oj, ja. It was the first and last time I ever saw the old house aground. There'd been an earthquake out in the middle of the ocean. They called it the lowest tide in 1,000 years. God, it smelled awful. You know, I've seen that house every day of my life. But I never thought I'd go back to it. When the fog rolled in, I lost my way. Nej. I got turned around. I started seeing things. Things I'd forgotten had ever existed. But when I saw them, they felt like old friends. That night, a lot of things came back to me. Or maybe I came back to them. Ja, ni hittade dit. Things I can't explain, but that I need you to try and... Edith, what are you doing in here? It's mine. Edith! Mom, you're gonna rip it. Let go! I kicked and screamed, but Mom dragged me to the car. I never saw Great Grandma Edie again. The next morning, the van came to pick her up, but she was already gone. After that, we moved around a lot. Vänta, already gone. Hur gammal var? Ja, det är klart. We both tried to make the best of it. Hon dog den natten. A few years went by. Vad ska jag göra? My mom didn't like to talk about it. But she started getting sick a lot. The rest happened pretty quickly. She got better for a while, and then she didn't. And then I was alone. The last Finch left alive. Until I found out about you. I'm still not sure what to tell you about all this. If we lived forever, maybe we'd have time to understand things. But as it is, I think the best we can do is try to open our eyes. And appreciate how strange and brief all of this is. This journal was supposed to be for you. Är det där? Jag tror det. I just want to meet you. 'And tell you all these stories myself. 'Cause I know you'll understand. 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 '
I guess if you're reading this now. Jag tror vi är barnet inne i Edith nu. Things didn't work out that way. Nej, hon kommer dö i barnsäng säkert. This is where your story begins. I'm sorry I won't be there to see it. It's a lot to ask, but I don't want you to be sad that I'm gone. I want you to be amazed that any of us ever had a chance to be here at all. Good luck. Hon dog i barnsäng. I 18 år. Nej, hon har inte ens fyllt 18. Bilder på alla som skapat spelet som barn. Ja, men då måste vi bara vänta på att det dyker upp Johan och jag vet inte vad man skulle liksom, hur man skulle uppfölja det här direkt. Det känns som att storyn tog ganska slut där. Så jag vet inte vad man skulle göra i en uppföljare. Det där var Johan. Bra. Nå fan. Var det den som var Play All Stories då? Eller jag kanske måste vänta tills... Eller fan, gjorde jag det? Jag kanske inte upplevde alla. Kan man missa några kanske? Dreadful Stories. Playtesters. Oj. Trick or treat smell my food.
The end. Ja, snyggt gjort. Men alltså missade jag Odin då eller? Ja, jag tror att jag har missat Odin. Men man skulle spela om Calvins story. Och sen tar vi Odin. För den hade jag tydligen inte spelat. I knew Grandpa Sam had a twin. And that he never talked about him. I guess my grandpa didn't like history any more than my mom did. How I Want to Remember My Brother by Sam Finch. The thing I remember is that when he made up his mind, that was it. My brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. At Barbara's funeral, we swore we'd never be afraid again. And he wasn't. I think Calvin always wanted to fly. But that day, he finally made up his mind to do it. I told him going around was impossible. Maybe if I hadn't said that. Calvin, I'm not gonna tell you again. Maybe if the wind hadn't picked up. Then maybe he'd still be here. But I doubt it. I think he'd already made up his mind. No. That's what I want to remember about my brother. No. No. The day he made up his mind to fly. And he did. Calvin's story felt strangely familiar. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing. After the funeral, Edie roped off Calvin's half of the room. Så. Vi Odin, för den missar jag tydligen. Jag skulle ha startat den. Det är en fråga som inte du. Hej, vart är jag nu? Vart är det här någonstans? Jag kan pussla ihop liksom hur jag skulle ha kommit in hit också. Even in her 90s, sometimes Edie seemed a lot younger than my mother. Ah. Det var här jag gick för snabbt igenom. Jag tyckte väl att jag gjorde det. Her room was like a museum. Louis died a week before we left, but Edie had already started to memorialize him. Här är gamla husdjur. Men ja, det var här jag gick igenom alldeles för snabbt. Sven was killed by a dragon. She could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed. She could have, but she didn't. Men ja, det var här jag gick för snabbt förbi och missade den här när jag kom ut hit efter att jag hade krypit genom väggen.
For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune and misfortune. Vänta, det här såg jag faktiskt igår. Nej. Inte det jag skulle göra. Jag skulle bläddra. Hur? Odin Finch buries the latest victims of the family curse, his wife Ingeborg and their newborn son, Johan. On January 7th, 1937, he set sail with his family and his house, hoping to leave the curse behind. Oh my god, de flyttar så hela huset. Inte konstigt att det trillade ner Off the sen. coast of Washington send the house and Odin to the bottom of the sea. Jaha, så jag trodde den hade trillat ner från liksom berget i jordskred. Odin's daughter Edie, with husband Sven and baby Molly, step ashore on their new home, Orcas Island. Odin Finch is the first to be buried in the new family cemetery. His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. Och där skriver ju den Whatever's wrong sista with i this boken. family, it goes back a long ways. Där kom den. Ska vi kolla credits igen? Ja, nej. Får uppdatera. 100%. Vi har klarat vårt Remains of Edith Finch till 100%. Ja. Nej, men det var ju inte direkt en skräckhistoria så. Det var ju mer att det var sorgligt och så. Även om det låg som horror på kategorierna på PlayStation Network. Så stämde ju inte det så mycket. Men lite kanske, ja. Det var väldigt hemska saker som hände i alla fall. Den saken är ju säkert. Ja, men då tror jag tar och också avinstallerar det spelet nu faktiskt. Det var en intressant upplevelse ändå. Mycket bättre upplevelse när jag var lite mer vaken till att klara det också. Men ja, imorgon ska vi börja spela Days Gone. Men inte nu. För att ja, precis. Det var ju verkligen det. Alltså jag gick och la mig på sängen typ 5 minuter efter jag stängde av igår så att jag var för trött. Och sen så somnade jag typ inom 10 minuter i princip från att jag avslutade igår. Och det intressanta är att jag har streamat 1 timme mer än jag gjorde igår och nu är klart hela spelet. Men jag tror att det tog så lång tid att komma så kort som jag kom igår för att jag var så jävla trött också. Alltså, man kan ju säkert titta tillbaka på streamen för igår och se att det ibland sitter så här verkligen och bara har världens längsta blinkning så här liksom. Jag var så jävla trött. Men, nu har vi klart ett till spel. Inte varför jag gör. Oj Nisse. Oj hoj. Men nu ska vi sluta för idag. För jag tänkte bara streama tills vi klarar det här spelet. Det var planen igår också, men då var jag för trött. Imorgon blir det som sagt Days Gone. Och vi börjar vid klockan 8 som vanligt. Men nu måste jag förvarna här om att det blir lite speciellt nästa vecka. Det är nämligen så att från de ska hålla på och göra så här relining hos oss. Alltså fixa med rören. Om ni ser här då så står det här. Tänka på. Avstängningen gäller mellan följande datum. Så under den tiden så kommer inte jag ha något vatten tillgängligt hemma. Och därför kommer det bli så här att på
söndag, vilket alltså är imorgon. Nej, precis. Så då har de liksom WC-vagn utanför liksom så. Jo, men de har alltså WC-vagn utanför. Men jag tänker att det känns för mäckigt. Så jag kommer bo hos min mamma nästa vecka. Och jag har lovat henne att jag inte ska komma hem till henne alldeles för sent. Vilket gör att alla streams nästa vecka behöver sluta vid 23. Inklusive då imorgon. Vilket gör då att imorgon så kör vi streamen som vanligt vid 8, men vi kör bara i 3 timmar. Kanske startar vi 7 för att jag har faktiskt ingen dans imorgon. Vi får se hur det blir med det. Tisdag skulle jag bara hinna streama i 1 timme. Så då får vi ställa in det. Disco torsdag flyttar ju nu tillbaka till tiden som det har varit tidigare. Alltså klockan 18 innan jag har dansklass. Och fredagen blir också då 18 till 23. Så. För jag kommer bara kunna komma hem hit och streama och jag kommer inte ha tillgång till toa liksom sånt, så då känner jag att det är skönt att bo där. Så att tisdagen är den enda streamen som blir inställd och alla andra streamar slutar 23 från nu tills nästa fredag. Sen på söndag nästa vecka, då är vi tillbaka till vanliga tiden. Men ja, så imorgon är stream som vanligt, men det slutar vid 23. Och vi får se när jag börjar, om jag börjar lite tidigare eller inte. Det beror på hur mycket ork jag har. Men då har vi i alla fall klarat What Remains of Edith Finch. Så imorgon börjar vi med Days Gone. Ska bli intressant. Så ja. Yes. Nu är det dags att avsluta för ikväll. Så ses vi imorgon. Och sen blir det då på torsdag som sagt. Och sen fredag. Och sen kommer vi tillbaka efter det. Ja, detsamma. Och på torsdag, det är torsdag då, eftersom att jag ändå fick igång spelet, så kommer det bli Michael Jackson Experience som vi spelar. Och spela allting på den. Innan vi hoppar in på att spela nästa Just Dance. Yes. Ska bara se, ska bara kolla saken bara. Vad det är för folk live, om vi kanske ska ta och raida någon för en gångs skull nu när jag slutar i en tid där jag kanske liksom är, ja men det kan vi raidar. Vi raidar idag. Det gör vi. Så vi ska raida Basscube som spelar The Casting of Frank Stone. Tänker jag. Gör vi. Och så får ni ha det så bra. Ska se om det händer någonting här då. Reagerar den? Startar den raiden nu? Den här ska starta av att jag trycker på den här knappen. Jag vet inte fan om den gjorde det. Den försöker. Ja, annars gör vi det sådär. Ska se om det funkar. Ja, den här kanalen riktar sig till vuxen målgrupp, står det gällande Basscube. Men det gör ju typ jag också, så att vad fan. Inte så mycket skillnad på det sättet. Men vi ses imorgon med Days Gone. Och så får ni ha det så bra. Och så säger vi hej till Basscube. Nu kom jag på att jag vet inte om jag har något raid message liggande längre, för jag raidar ju så sällan. Ja. Det får bli som vi raidar Basscube nu. Ajöken.